1922 röstar man för ett dryckesförbud. Det blev ett rungande nej, tack gode Gud. För nubben är ju till när man äter skaldjur eller sill. Och vi vet att vissa saker kräver dessa drycker. Och det vet vi ju att alla tycker. Och nu tar vi lilla supen, det är bra för strupen. Så mycket mer än en tradition. För svensken är det en institution. Och den ger oss en viss typ av tröst när sommaren har blivit höst. Och man kan på inga sätt överdriva betydelsen av en kräftskiva. Dagen efter och vara helt ras och tänka och längta tillbaka till gårdagens kräftkalas. Hade någon sagt det då? Alltså Mikael, alltså här om du vill, så går det typ 10 gånger snabbare. Får jag hälsa till mamma och pappa? Ja. Hej hej! Svårt att hålla sig för skratt, men han bredvid ser så lustig ut i sin kräfthatt. Ge mig nu en skål och låt blodet fyllas med alkohol. Så mycket mer än en tradition. För svensken är det en institution. Och den ger oss en viss typ av tröst när sommaren har blivit höst. Och man kan på inga sätt överdriva betydelsen av att närvara en kräftskiva.